God morgon och hjärtligt välkomna till Grötrapport avsnitt 8. Här i fjärde säsongen av Grötrapport med mig, Hjalmar Nordén. Jag tänkte rapportera om vad som har hänt i natt. Först var jag på födelsedagsfest hos Elin. Och sen så kom jag hem och så gick jag och lade mig. Och i natt var det en sån där riktigt frustrerande tillfällighet att jag upptäckte hur någonting verkligen ligger till. Alltså, jag var ju lite full, men jag sov också. Så att det var inte bara det ena. Ni vet hur det är ibland när man drömmer och så upptäcker man, aha, det är så här man flyger. Eller aha, det är så här man andas under vatten. Eller ja, åka till månen med Dr. Dre, som jag gjorde för ett tag sedan. Jag ska berätta om det strax, men först, den här drömmen, det handlade om att jag, min barndomsvän Martin Hammarstedt och mina två andra goda vänner Karsten Deppert och Simon Olsson, vi hade alla beställt powerskips. Powerskips, det är en sorts hoppstyltor som man sätter fast en på varje fot. Så här ser en fot ut. Och sen så, alltså som Protoss leg enhancements, nu vet ni. Så bara man kan springa väldigt snabbt och man kan bara hoppa väldigt väldigt högt utan att sitta fast i något, för att de sitter redan fast i en själv. I alla fall, vi hade beställt dem och medans vi väntade på dem då, så gick vi omkring och bara sprang och hoppade liksom och tänkte, fasen, hur gött det kommer bli när vi får våra power skips. Och så tänkte jag liksom, okej, hur gör man det här bäst liksom? Hur ska man hoppa bäst med sådana här? För att verkligen ha balans och komma högt upp. Så jag började liksom träna på att hoppa utan dem. Och efter ett tag så upptäckte jag hur man kan röra sig utan att nudda marken. Alltså, om man trycker ifrån med foten vid precis rätt tillfälle, så skapar man ett lufttryck så här liksom, så att foten precis ovanför marken när man ska landa, och så trycker man ifrån precis i rätt tillfälle, och då blir det sånt, om man trycker ifrån då, så blir det ett lufttryck som gör att man studsar tillbaka upp igen. Åh, det var ju så jäkla coolt, för jag blev bättre och bättre på det här, och så lärde jag Martin också. Och sen när powerskipsen kom, vilka levererades med varsitt par riktigt feta hiphop jeans. Tyvärr så var mina inte riktigt lika coola som de annars, men jag var ändå ganska glad. Så packade vi faktiskt inte upp dem, utan nu fortsatte vi utveckla vår hoppstil utan powerskips. Och det innebär alltså att man kunde, om man bara, ju mer man tog i, precis när man var på väg att landa, desto mer hårdare blev den här luften komprimerad. Så man bara studsade på väg upp igen och bara hoppade, och så bara dusch. Yeah. Jag har mina fina Calvin Klein boxershorts. Fan. Ja. Och så bara tryckte man ifrån så fan, och då bara tsch, flög man iväg igen. Så jag hoppade runt så, slog volter liksom, hoppade upp, och så tryckte ifrån mot en vägg precis när jag var på väg att slå emot den med fötterna, och bara tsch, flög ut från den. Och jag studsade ju säkert 10 meter upp i luften och bara hoppade liksom upp på hus och så här ställen som fanns som var bra att hoppa på. Ja, det var så jäkla coolt, och det är så, jag kommer inte ihåg hur man gör nu när jag vaknar. Jag försöker lite här hemma och det, alltså jag kom, det funkar inte. Jag kommer inte ihåg när man ska tajma det, alltså. Ja, det är så störigt. Det är den värsta sortens drömmar, alltså. Det är inte den värsta sortens dröm. Det är den sortens dröm som det är bäst att vakna upp från. Man kommer till insikt om hur man verkligen gör någonting. Som det här, eller som att flyga, eller som att andas under vatten. Som allt jag nämnde tidigare. Och sen så kan man inte komma ihåg hur man gjorde när man väl vaknar. Ibland så vill jag tro på att man kan göra de här grejerna på riktigt. Att man inte är så bunden av de
naturlagar som faktiskt finns. Ja, man vill ju tro på någon sorts magi liksom. Och häftigast av allt är ju den om den kommer från ens egen hjärna. Att man vet att man kommer kunna göra någonting och därför så kan man göra. Lite som Matrix. Ja, lite som Matrix. Ge mig! Jag får skaffa ett par power skips. För om jag vill köpa ett par och sen så tränar under tiden, väntar mig medan de kommer, så kanske jag bemästra den här konsten. Måste bara lära mig att sluta tvivla. Jag menar, det är klart man kan flyga på något sätt. Jag håller på att jobba på en hemsida. Ni får gärna gå in och kolla på den. Jag länkar till den. Ja, nedanför. Men annars så ligger den i alla fall på hjalmar.norden.n.nu. Punkt. Nej, inte punkt för efter, utan hjalmar.norden.n.nu. Check it out, yo. Ni kan lämna en kommentar här nedanför. Säg vad ni tycker. What you missing? What you dissing? Det kommer jag på nu. Good day.